Ja, men Jakob, du kan väl inte sitta här och spela, det är jättefint väder. Men jag snart klart annan. Alltså Jakob, du kan inte bara sitta fastklistrad på den där farmen hela tiden. Det är så mycket du kommer att missa. Alltså alla fåglar, djur och lukt av gräs. Jag är upptagen, alltså jag spelar här nu och det är så mycket bättre än verkligheten. Ja, ja. Skyll dig själv. Tusen med denna värld. Den är inte alls rolig. Vad tusen menar han? Säger jag något roligt här? Nej, det gör jag inte. Jag förstår inte vad han menar. Alltså varför? Hur? Det är inte som en grön alls ska komma fram svårt.